Vin görs av vindruvor, det vet de flesta, men en del använder också skälkarna på druvklasen när de gör sitt vin. Och det kan man ju fundera på varför. Ja, i ett område som Bourgogne, som ju ändå får räknas som Pinot Noir-druvans högsäte, där har trenderna kommit och gått när det gäller just användningen av skälkar. Även en producent som den här sköna Joseph Drouin gillar att använda lite skälkar i sin vinmakning. En anledning är ju att i skälkarna så finns tanniner som har en struktur liknande den som finns i druvskalen. Och under maceration, alltså när druvskalen ligger och lakar ur färg och smak till vinet, så kan skälkarna hjälpa till med lite dränering och luft i själva processen. Det blir inte så tätt bland druvskalen helt enkelt. Ja, och sen tycker vinmakarna att skälkarna tillför aromer också, som till exempel ceder, kanel eller örter. Dock är det ju viktigt att skälkarna är fullmogna, för annars så kommer skälkarna bara avge en massa gröna, lite bittra, beska toner till vinet, och det är man inte ute efter. Den här skälken skulle ju säkert vara alldeles för grön för att få följa med i vinmakningen. Det gör också att det är vanligare att använda mer skälkar när årgången är generös och solig, eller i ett område som är generöst och soligt. En del väljer ut hela klasar redan vid sorteringen av druvorna, medan andra de avskälkar alla druvor först och så tillsätter de mognaste och finaste skälkarna efteråt.